sitter ju här därför att det stora engagemanget efter naturbruksgymnasiernas nedläggning för några år sedan skapade en stor drivkraft i bygden. Och efter ett års förstudie kom vi fram till att vi skulle starta verksamheten här. När det väl blev ett faktum att man la ner och sålde så insåg vi att den här stora ytan, den här stora slätten kan inte vara utan bra kompetens på arbetskraft. Och det har gått dubbelt så bra och dubbelt så fort som vi räknar med. Visionen är att jobba för hållbar utveckling, men med fokus på gröna möjligheter. Det handlar om utbildningssamordning, där vi har egna kurser, men också naturligtvis haft förmånen att få dra igång naturbruksgymnasiet igen, som är jätteviktigt. Och sen har vi forskning och utveckling, och sen har vi mötesplats och konferens, som är tredje spåret då. Vi har fått flera som har kommit till oss och sagt att och äntligen, liksom, vi har väntat på att få komma in till liksom, och vara på Nuntorp. Det saknas en plats för gröna näringar. Och det här är ju inte vilket område som helst egentligen, för det är norra Europas största sammanhängande jordbrukslät med 33 000 hektar i ett enda flak och en av världens absolut bästa vetejordar. Och då kan man inte lägga sig ner och dö med en sån stor näring. Ja, det är tillsammans med Companion bland annat en diskussion om vilken typ av organisation vi skulle ha. Är det ett aktiebolag eller något annat? Och vi kom fram till att det var en ekonomisk förening som var det mest lämpade. Bland annat för att möta allmänhetens önskan att få vara med och bidra. Så vi har ju, man kan vara medlem för 350 kronor per år. Och sen kan man också sponsra. Och det är företrädesvis företag inom gröna näringar som sponsrar. Och de gör det för att de vill se något hända här, men också att de på lite sikt får tillgång till utbildad arbetskraft naturligtvis. Det har blivit någon katalysatorsverksamhet. Det var precis det vi ville. Om du tar de här 8 företagen som finns här, och med den ökning som det blir på lärarsidan inför hösten, så blir det lite över 30 arbetstillfällen som bevisligen inte fanns här förut. Och då är det inte bara att företag har flyttat sin verksamhet, utan de har nystartat. Hur ser det ut här om 5-10 år? Ja, då har vi ju inte drömma. Då har vi tre fulla klasser i varje fall. Kanske ja. Parallellklasser också om det utvecklas väldigt, väldigt väl. Och sen har det nog byggts en hel del, tror jag. Det finns en hel del spännande projekt.